Okej, nu har vi skapat vår innehållsförteckning och nu ska vi se hur det fungerar ifall vi går in och editerar i texten i efterhand. Om vi tar bort text eller lägger till text så att sidhänvisningen inte stämmer längre. Jag kan gå in här och till exempel förminska den här bilden, vilket gör att texten automatiskt förflyttar sig. Om vi dessutom tar nästa bild som också är stor och jag förminskar den också, så har vi fått antagligen nya sidnummer på styckena. Det är mycket enkelt att åtgärda det här. Man behöver inte skapa innehållsförteckningen på nytt, utan det enda man gör är att man högerklickar här på det här området av innehållsförteckningen och tar Update Field. Och då får man två alternativ, Update Page Numbers Only eller Update Entire Table. Det är bra att kunna göra det här som är färdigt förklickat ifall man har tagit bort någonting som automatiskt skulle komma i innehållsförteckningen men som man inte vill ha där. Till exempel någon rubrik som man inte vill att ska synas av någon anledning. Så då är det bra att man bara behöver uppdatera sidnumreringarna. Men om det är så att man har satt in nya rubriker så är det bra att ta Update Entire Table. Sådär. Och vi såg just inte alls vad som hände, men nu stämmer igen sidhänvisningarna.